Det här är Öja Våras. Det här är Stortorget. Det här är gatan vi har trött i sedan vi var små. Det här är hjemmet våres som har stått uforandret i over 100 år. Det här är ettermiddagen. Det här är sensommernätten. Det här är scenen som är centrum för begivenheten. Här är planeten som lyser upp byen. Här är fyrverkeriet som farger nattehimmelen. Det här är människor som lägger ner tiotals timmar för att skapa något för andra. Det här är glädje. Det här är eufori. Det är vänskap. Och det är kärlighet. Här är minnen som skapas på en helg men som varar livet ut. Det här är rakettnatt. Hela byen. Hela helgen.